say something, I'm giving up on you. And I'll be the one if you want me to. And anywhere I would follow. Something I'm giving up on you. And I'm feeling so small. It was over my head and I knew nothing at all. Ja du, så här. Det kanske är svårt att förklara här. Hela globen var upplyst som ett eldhav, liksom utan såna här, vad heter det, eldflugor. Det var helt sjukt. Du paralyserar oss som vi vore i dina byten ute på prärien på något sätt. Jag måste säga det en sak, att du har ett sånt sjukt brett spektra som gör att det tycker jag är ditt supervapen, och det kommer vara din framgång på breda kontinenter långt utanför Sverige. Respekt igen. Tack så mycket. Gud, alltså, jag ska bara torka Kirstis tårar lite. Vi blir lite tagna här. Okej. Okay. Det är så här man vill ha dig för det första. Bara din röst nästan. Lite piano bara. Man vill bara höra varenda litet kor, varenda por i din röst, måste jag säga. Sen blir jag så tagen, för jag känner att det är nästan personligt att jag trott på dig så envist och hårt från början och liksom, vet, kämpat med dig och liksom slagits för dig. Och verkligen varit så här. Ja, nej, jag kanske knäpper huvudet, men jag har så här bild, jag bara får så här drömmar att jag springer hand i slow motion med dig mot mållinjen, så du och jag. Det börjar bli knäppt där. Kadiato, om dina kompisars tal gick rakt in i hjärtat på dig, så måste jag faktiskt säga att det här framträdandet gick rakt in i hjärtat på mig. Och jag tror definitivt också alla tittare och alla här inne i Globen. När arenan klär dig så himla snyggt. Det du precis gjorde kan absolut inte vem som helst kliva upp på scen och leverera. Det är en sån känsla i det här. Det var ditt paradnummer under fredagsfinalerna. Och nu gjorde du med en helt annan inlevelse. Magnifikt var det. Ja, verkligen. Helt otroligt. Ja, hörni, vill ni också springa hand i hand med Kaddi över en äng till mållinjen, så får ni ringa och rösta. Bra jobbat, Kaddars. Tack så mycket.